Det här avsnittet är en del av min personliga guide till ett av världens vackraste vinområden. Välkommen till Stellenbosch! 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 Hej och välkommen till Majas vinmagasin. Nu är vi här på vackra Villiera Wines utanför Stellenbosch. De är specialiserade på Cap Classique. Men innan vi går på provningen så ska vi åka på en liten safari. Villiera Wines grundades 1983 av kusinerna Jeff och Simon Greer och är idag en av Stellenbosch mest kända vingårdar. Den 170 hektar stora egendomen är odlad med hälften blå och hälften gröna druvor. Vid sidan om vintillverkningen har Villiera Wines också ett stort naturreservat och man är dessutom hem för Pebbles Project, en organisation som stöttar arbetarnas barn i utbildnings- och hälsofrågor. Villiera Wildlife Sanctuary sträcker sig över 230 hektar och platsen är hem för en stor mängd djur, fåglar och inhemska växter. Här kan man bland annat se bontebock, skämsbock, kodo, zebror och giraffer. Nu är vi alltså ute på den här safarin och här borta ser vi eland som är den största antilopen på den afrikanska kontinenten. De är massiva, de kan bli 1000 kilo tunga, de här stora oxarna eller vad man ska kalla dem för. Det här är helt otroligt faktiskt. Så här nära har jag inte varit girafferna innan. Vilken fantastisk gain drive, bara några minuter egentligen från Stellenbosch. Tänk att vi kom så nära de här girafferna, det var så att jag fick lite gåshud. Men som jag nämnde innan så är det ju här också ett ställe för vinprovning. Man är specialiserade på Cap Classique, så vi ska gå till provningsrummet och träffa Li. All right, welcome once again at Villiera. Villiera is well known for Cap Classique. Now we specifically call it Cap Classique because we're not allowed to use the term champagne. Right, our first wine today that we will try, it's called Tradition Brut. Now the name Tradition comes from the traditional way of making a champagne. So this is a two cultivar blend, which is a Pinot Noir and Chardonnay blend. So this is our most popular bubbly in the farm. The one that you will find here, but also out there on the market, right? If you enter any well-known liquor store, restaurant, hotel, guest house, airport, looking for Villiera wines, this one you'd mostly find. Mm. Mm. Det här är verkligen en riktigt fruktdriven Cap Classique. Det är små bitar i ett sånt där grönt äpple som bara sprätter upp liksom äppelsaft i hela gommen. Det bara vattnas på här. Supergott och fräscht faktiskt. Enjoy! Mm.